Hejsan! Jag heter Dr. Nicolas Valsamidis och jag är överläkare i allmän kirurgi på Saudi German Hospital i Dubai. Jag är specialiserad på minimalinvasiva ingrepp, nämligen titthålsoperationer, mest på gastrointestinala sjukdomar. Vårt sjukhus ligger centralt i Dubai och har en västeuropeisk atmosfär över sig. Om du lider av en buksjukdom som kan behöva ett kirurgiskt ingrepp, eller om du bara vill ha en konsultation av en svensk utbildad kirurg, tveka inte att kontakta mig. Språket kommer inte att vara ett problem.